Brev till nya klasskamrater och lärare. Hejsan, jag heter Fadi Ori och jag är 13 år gammal. Och jag kommer ifrån Landia. Men nu bor jag i Sverige i Liljeholmen med min morbror Hassan, hans fru Fatima och min kusin Ali. Jag kom till Sverige för 3 månader sedan och jag talar landiska, engelska och lite svenska. Nu studerar jag svenska på en skola i Liljeholmen. Jag hoppas att jag lär mig svenska snabbt så att jag kan börja på gymnasiet. Det ska bli spännande att träffa er, mina nya klasskamrater och lärare. Vänliga hälsningar, Fadi Ori. Hörförståelse. Vad heter personen som skriver brevet? Hur gammal är personen? Vilket land kommer personen ifrån? Vilket språk kan personen prata? Vem skriver personen till?